I det här avsnittet så ska vi prata om mönster, och det är lite roligt att prata om det här med mönster och ibland kanske lite svårt. Och vi börjar med talföljd, där vi har en följd av tal, alltså exempelvis talen 4, 8, 12, 16 och så vidare. Och det är ett exempel på en talföljd, alltså en följd av tal. Vi har en talföljd helt enkelt. Och om vi tittar på de här så kan vi försöka lista ut en formel för de här talen för att kunna räkna ut till exempel tal 30. Det är ju inte så lätt eller så enkelt att skriva upp 30 tal efter varandra. Vi ser ju att 4 till 8 det är 4 steg, 8 till 12 är det 4 steg och så vidare. Att man adderar 4 hela vägen. Men skriva 30 tal, det blir ganska jobbigt. Så då ska vi hitta lite metoder för att lösa detta. Och då ser vi, om vi skriver 4, 8, 12, 16, då ser vi att mellan varje tal, som vi sa, är det 4 steg. Alltså differensen. Differens betyder ju minus, alltså subtraktion mellan talen. Det är 4, det är 4 steg där, det är 4 steg mellan 8 och 12. Och det är 4 steg mellan 12 och 16. Och när vi pratar om en formel med talföljd, då så betecknar vi detta med ett n, variabeln n. Alltså det betyder en figurnummer. Det här alltså, fyran, det är ju det vår talföljd börjar med. Där, det är n1, det är figur 1. Åttan, det är figur 2, det är n2. Tolvan, det är figur 3, det är n3 alltså. 16, det är figur 4, det är n4 och så vidare. Hade vi kommit till 20, då hade det varit figur 5 och n är 5 och så vidare. Och det här kan vi skriva med en formel. 4 gånger n. Där 4 här nu, det är differensen. Vi sa differensen här emellan är ju 4 hela tiden, det sa vi här uppe. 4 gånger n. N var ju figur. Så n är en etta. 4 gånger 1, ja då får vi 4. 4 gånger 2, då får vi 8. 4 gånger 3, då får vi 12. 4 gånger 4, så får vi 16. Så det här är formen för att kunna räkna ut talföljd. Och då kan jag ju räkna ut när figur 10 här till exempel. Det vill säga n är 10. 4 gånger 10, ja då är det tal 40. Då behöver jag inte skriva ut alla 10 figurer här eller n. Utan då kan jag använda mig av min formel och så kommer jag fram till det direkt. Det här n, det är alltså talets nummer, figurens nummer här. Om vi har en annan talföljd, det är 6, 10, 14, 18 och så vidare. Då så ser vi att mellan 6 och 10, där är differensen 4. Eftersom 10 till 14 är det 4 och 14 till 18 är det 4. Men om vi använder differens 4 gånger n i det här fallet, ja då har vi figur 1, det är en 6. 4 gånger 1, det är ju inte 6. 4 gånger 1 är inte 6. Och 4 gånger 2, alltså figur 2, är inte 10. Det skulle ju varit det, 10. För det är ju 4 gånger 2 är ju 8. Så här måste vi fixa till den här formen. Det räcker inte med 4 än. Man måste alltid kontrollera det man får fram så att det stämmer med det, den talföljden som vi får fram här. Och hur får vi nu då 4, hur får vi då en 6? Jo, differensen är ju 4. Så 4 gånger 1 plus 2. Ja, då skulle vi ju kunna få en 6. 4 gånger 1 är 4 plus 2. Det är 6. Om vi har 4 gånger 2, det är 8 plus 2, ja då får vi 10. Och det har vi som figur 2 eller 1, 2. Det vill säga, vi har nu adderat 2 hela tiden. Och då har vi formen 4, 1 plus 2. Då säger vi att det här 4 är differensen, alltså skillnaden mellan varje tal. 1 är talets nummer, alltså figurens nummer. Och det här är en sifferterm, plus 2. Och den lägger vi till, eller ibland kan det vara minus, beroende på hur talföljden ser ut.
Om vi ska räkna ut det 50:e talet i 4, 1 plus 2. Nu har vi fått formen här. 4 gånger 1 plus 2. Ja, då är det n:et som är 50:e talet. N:et är ju figurens nummer, det vill säga 50. Och 4 gånger 50, det är 200 plus 2. Så 200 plus 2 är 202. Och vi nu ska göra en liten uppgift där vi ska till exempel räkna ut hur många tändstickor är det i figur 4. Då har vi figur 1 först. Vi ska göra lite mindre bild av detta, tänkte jag. Så vi kan skriva lite under här. Figur 1, ja, där har vi ju 4 tändstickor. I figur 2 här, då har vi 4 tändstickor plus 1. Det är 5, 6, 7 tändstickor har vi på den. Så där har vi 7. Och i nästa figur så har vi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det vill säga 10 tändstickor. Och då ska vi försöka hitta en formel för detta. Här ser vi att siffersumman emellan varje är 3. Det vill säga att vi kan börja med att skriva att vi har 3n plus. Och så får vi titta lite nu. Okej, i figur 1 så är det 4 tändstickor. 3 gånger 1 plus vad? Jo, en etta. Så får vi ju 4 stycken tändstickor. Funkar det även i figur 2? 3 gånger figur 2, det är en 2 då. 3 gånger 2, det är 6 plus 1, det är 7. Och här har vi 4 plus 5, 6, 7. Det vill säga 7 tändstickor. Figur 3, 3 gånger 3, det är 9 plus 1. Och det har vi ju sagt är 10 tändstickor. Så här har vi hittat vår fina formel. Och då kan vi lätt räkna ut, skulle jag vilja påstå, figur 4. För då blir det 3 gånger 4 plus 1. Och 3 gånger 4 är 12 plus 1 som är 13. I B-uppgiften figur 5, ja, då får vi 3 gånger 5 plus 1. Det är 15 plus 1 som är 16. Och i figur 6, då får vi 3 gånger 6 plus 1. Och det är 18 plus 1 som är 19. Så hemligheten är att man försöker hitta den där formen. Sen så är det lätt att räkna ut figurnummer. Så det här med talföljder, mönster, använd dig av det och lär dig detta. Det har du också nytta av sen när vi jobbar med formler inom ekvationer och sådär.